vilket sätt? Jag var tvungen, mot min vilja. Du skulle spy om du visste vilka typer jag känt mig tvungen att ligga med eller suga av. Skitiga gamla gubbar. Fyllon som knappt har kunnat stå på bena. Killar som inte fyllt 15. Livrädda. Knarkare som trodde de drömde. Och raggare från varenda skithåla runt stan. Gå igenom allt det här bara för att du tror att du är värdelös. Du bor inte här i stan. Småstad.